Välkomna allihopa. Beda. Lägg in oss där idag. Som ni ser så är det någonting med mina pengar här. Jag är lite hes, men vad ni tar för. Jag har gått och samlat pengar. Och ni som har spelat spelet förut och lite grann, så ni vet ju hur jag gjorde. Ni som inte vet hur jag gjorde, ni... Det finns ett spel. Där man kan gå in... Ja, spel i spelet, som man ska säga. Man går in i en grotta som säger att man satsar 10 mynt på någon ruta. Och där är en tredjedel chans att man får pengar. Det vill säga att ibland så får du 20 mynt, ibland så får du 40 mynt, ibland får du 50 och sånt där. Och då sparade jag innan jag gick in i grottan och sen så... Ja, precis. Så laddade jag mig på fel, för att jag menar... ser det så här. Jag skulle kunna gå och döda fiender i 40 minuter och fått ihop 255 mynt. Men det skulle ta en jäkla mycket längre tid. Och istället för att jag står och gör det i 45 minuter, så kan jag bara göra pengaspelet i 2 minuter och så hade jag pengarna som jag behövde. Så det är det som är grejen. Så att jag hoppas att ni har förståelse för vad jag gjorde. Anledningen till att jag väntade med pengar, det finns i det rummet över mig här. Och vad kan det vara? Ett mörkt rum. Mer bomber. Tackar. Och det vet ni allihop att det är nice. Och det är nice. Det här palatset har fruktansvärt mycket onödiga dörrar också förresten, som jag inte kommer att gå in i. Många omvägar för att hämta nycklar och för att hämta annan sket. Men nej, det gör jag inte helt enkelt. Jag har ju så många nycklar redan. Aha, dumma bubbla. Sådär. Men, hallå. Ska vi se vad jag tror jag har blivit. Då var det rätt. Så är jag rätt för då. Men, allvarligt. Fördel med den här platsen, det finns inga wishrobes här inne. Och det är... mys. Men Raya syns det gott om. Och det är ju inte farligt egentligen. De är ganska enkla. Om man inte... Ja. Men om det är en fe som kompensation för man är dum i huvudet, så är det bra. Oj. Ska vi se, nu borde kartan komma i nästa rum här. Nej. Ah, det här rummet är intressant. Eller intressant, hallå. Jag var liten så fattade jag inte hur man skulle göra det här. Jag går inte att gå upp. Och så jag ställde mig och försökte döda honom så här då. Ja. Jag stod säkert i en halvtimme första gången. Eller inte första gången kanske, men någon gång här. Innan jag gav upp, för det gick inte att döda honom. Innan jag visste att man ska ta bete där jag köpte förut. Och så gav jag det till honom och då blir han glad. Mörkt rum. Sätt en på allting i rummet. Och försök att inte bli från Adal. Nu ser ni kartan här vi fick. Om man tittar på kartan så borde det inte finnas någonting över mig, för det är en svart ruta. Men det gör det! Titta här. Ganska fult gjort. Pengar! Inte så mycket, men en liten slant. Till höger här. Vart man måste ju döda nu. Wow. Double kill! Den där vill vi ha. Kom hit fel. En Lignosis Fairies, on the other hand, it might just be matter of plenty. Nej. Japp, jag är på rätt väg, tack för det. Oh, det var inte helt meningen. Jag tror jag ska till vänster nu, vi kan se. Jag kan inte döda alla grass här. Du. Nej. Jag behöver inte ta stryk som inåt bomben. Men i och för sig sen så... bossen i det här palatset, eller dungeon vad jag skulle säga nu då. Det är... Jag vet inte vad man ska kalla det, det är det fånigaste ursäkten till boss i ett spel någonsin. Kunde du komma på multi-crew? Då kunde du kommit på någonting bättre än det där, de boss. Och här nere ska vi hämta våran... flöjt? Nej, vad heter det? Det heter flöjt. Det heter... ljus kanske vi ska kalla det. Och det här är ljuset vi kan använda fler än en gång per rum. Yay! Går vi upp igen här. Och det ser ut som att
dead end här, men det är det inte. Rummet under oss här nu är vår bossen där. Men vi måste gå en omväg för att komma dit. För övrigt genom ett av spelets mest irriterande rum kanske. Inte det, men ett av i alla fall. Fel. Jag är strömmen på det rummet något så sjukt. Nej, något så kopiöst mycket. Kommer snart. Måste jag nog ha flöjten här. Ta fram Links köttflöjt och... vi kan väl bomba skallen av honom. Oj! Jag får mig att de var enkla att döda så det. Det är inte så farligt. Men spelar roll. Ja. Ja just det, jag behöver inte döda heller. Nej, nej. Nu kommer det. Okej. För att gå vidare måste jag trycka in den här åt höger. Men då måste man döda alla fiender i rummet. Och vad är det för fiender? Väggmästare. Och... oj, vilken tur. Problemet är ju att de här bubblorna så gör ju som man inte kan slå. Och vad händer om man går på en väggmästare? Då plockar de tillbaka en till början av palatset. Så om de skulle fortsätta så där vore det trevligt. Ja, ah, där var en till. Röv. Du. Jag tror de är slut nu. Vi får se. Gott! Ja, det här rummet kan jag sitta fast i minuter ibland för att jag inte lyckas komma undan bubblorna. Vilket jag faktiskt hade tur med idag. Så att det var ju käckt. Ja. Bra. Fan, det gick ju fortare än vad jag trodde det här palatset. Jag trodde det skulle ha nästan hela klippet eller liksom typ 10 minuter. Men nej, det gjorde det inte. Nu hör ni bossljudet här igen. För er som inte visste om det, så när det låter sådär, då betyder det att man är nära bossen. Oh, kill! Han får den nära bossen. Ah! Och han är där inne. Hallå. Och kolla här. Det här är bossen. Fånigt va? Sinnessjukt fånigt. Jag fattar inte alls vad tanken bakom det var. Du. Munter musik. Sådär, då var det klart. Så då får vi väl be oss till nästa palats helt enkelt då. Lalla, jag ligger så glad. Det gått bra att döda monster i en grotta, i en sjö. Hur gick det till? Vi torkade ut sjön, tralala. Nog med sång för idag. Tralala. Det blev visst inte så, men jo. Pengar. Oh, jag blockerade den, vilken tur. Nästa palats var nog det som var svårast som jag hittade av alla i spelet. Jag kanske hade svårare med sista platsen faktiskt. Av någon anledning så vet jag att sista platsen är ganska enkelt att hitta, men jag vet inte varför jag inte hittade. Kanske för att jag inte hade bomber med mig. Hur som helst. Det är en bra bit åt höger platset i alla fall. Lalala, jag hoppas att jag kan hitta i alla fall. Det vore käckt väl. Kommer jag hitta. Det är några rutor till åt höger håll här. Det är så härligt att kunna döda fiender så fort. Jag ska kanske ha bumerangen istället. Dö, Octrox! Jag tar bumerangen här så jag kan samla in allting. Slurp! Upp i 200 igen. Yay! Hur fan sänks det här till? Ska vi se, det blir något höger här igen. Här igen. Här igen. Dumt. Trallala. Trallala. Trallalala. Falla. Sjunger med i musik. Som vanligt. Japp, här är det. Ni ser den här busken som står där lite ensamt och öde. Det är palats.
som man absolut inte kan tro. Aha. Dör jag mina eldar av smärta. Titta här. Det är väl ett ganska lägligt ställe att sluta på då. Vi syns imorgon. Det är var Kalla Ba Hu Allt.